Hej och välkomna till Gamla Uppsala museum och vårat Oseberga tält. Här ska vi idag börja en miniserie bland kittlar, garn och färgens värld. I vår första del så kommer vi titta närmare på vad man behöver, hur man ska förbereda sig för att få en perfekt färgning. Och i vår andra del så kommer vi titta närmare på vad man kan färga med och vilka färger det kan bli. Då det är väldigt varma temperaturer som man jobbar med när man färgar så är det väldigt viktigt att man tänker igenom vilka redskap man kan behöva och i vilken ordning man ska göra det hela. När man färgar med till exempel garn så kan man använda antingen ullgarn och även lin och bomull. Bomull hade vi givetvis inte här under vikingatiden i Skandinavien, men är ett väldigt bra ämne att färga med idag. Förbered garnet genom att binda upp det löst så att färgen kommer åt, men att det inte blir trassel i grytan. Redskap som kan komma att behövas. En hink. En gryta. Slevar eller pinnar. En våg eller ett mått. Tidtagarur. Det kan vara bra att ha en termometer också. För det är viktigt att se till att vattnet inte blir för varmt. Någonstans mellan 80 till 95 grader. Om vattnet däremot blir för varmt så finns det en risk att garnet kommer att tova ihop sig. Så därför kan ni hålla utkik, som vi idag, att det inte kokar, men det får gärna komma små små bubblor. Det får helt enkelt sjuda. Eller komma fiskögon, som andra kallar det. En viktig del i förberedelserna är att beta garnet eller tyget. Och det gör man för att man vill öppna upp fibrerna. Alltså det har ingenting med att korna betar ute på ängen. Utan är en viktig del för att få färgen att fästa och för att få färgen att stanna kvar i själva tyget. Och det här, det är en teknik som man använt väldigt länge. Vi kommer att använda alun som gamla egyptierna använde och har använt som växtfärgningsteknik ända sedan dess. Det viktiga är när man gör det här det är att man tvättar ur det noga och absolut inte överskrider dosen. För då blir tyget klibbigt och tvättar man inte ur det så blir det också väldigt skört så småningom. Med alun kan man beta stora mängder garn eller tyg för framtida användning. Och alun kan du hitta på apotek eller på hobbyaffärer. Lös upp alunet i hett vatten och var noga med att allting har löst upp ordentligt innan du häller i det i ungefär 5 liter med vatten. Blöt upp garnet i vanligt vatten innan du lägger det i grytan med alun. Var noga med att garnet blir ordentligt genomblött, för annars kommer färgen att bli flammig i själva garnet. Var också noga med att själva garnet är minst 40 grader innan man lägger det i ett varmare vatten. Och det är för att man inte ska chocka garnet så att det inte börjar tova sig helt enkelt. Men nu tar vi och förflyttar garnet till grytan. Och som sagt, se till att vattnet i grytan inte är allt för hett på en gång. Se till att garnet kommer ner ordentligt i vattnet. Det kan även vara bra att röra ibland för att se till att alunen kommer åt överallt vid fibrerna. Nu har garnet legat i ungefär 60 minuter. Då är det dags att lyfta av grytan och låta vattnet kallna till ungefär 40 grader innan man gör någonting nytt. För det är viktigt att temperaturen även här inte går för fort när den blir sval. Ta upp garnet och vrid ur det innan det hängs på tork. Vill man kan man använda garnet direkt till färgning så fort det har blivit lite halvtort. Nu har vi betat garnet och gjort våra förberedelser. Så nu är vi klara för att färga och sätta färg på det här underbara garnet. Men det får ni se i nästa avsnitt. Tack för idag!